allihopa! Det var Susanne här och nu tänkte jag göra en ny shoutout-video. Just nu så är jag förkyld så att jag är väldigt trött och min energi är förstås väldigt extra begränsad just nu. Så jag kommer förmodligen bara göra en video per dag just nu ett tag här framöver. Jag tycker det är bättre än att jag inte gör videos alls. Men om jag känner att det blir för jobbigt, då kanske jag tar en paus ifrån YouTube och så. Precis som att jag har tagit lite halvpaus från de andra sociala medier som jag har. Och det är mest för att jag ska kunna återhämta mig i lugn och ro. Och därför vill jag inte att ni bombarderar mig med meddelanden och sådana saker. Utan jag kan säga till när jag har mer kraft och sådär och kan prata lite mer och så. Men ni får självklart följa mig på andra sociala medier och sådär, men vänta lite grann med att liksom ha ordentliga samtal, för att jag orkar inte så mycket just nu, så att ni visar hänsyn och respekt för det. Så som vanligt så har jag då 4 nya namn / alias då, som jag ska ropa upp, och det är en shoutout per person som gäller. Och jag ger bara shoutouts till sådana människor som är trevliga och visar respekt och hänsyn. Förstås då. Det förutsätter jag att ni förstår. Och inte till människor som tjatar eller människor som är otrevliga eller människor som på något sätt inte beter sig bra mot mig. Så alla som beter sig bra mot mig får absolut en shoutout. Shoutout, ursäkta, jag är som sagt väldigt trött och förkyld, så kan bli lite flummigt här. Men jag ska göra mitt bästa för att göra en bra video. Vad skulle jag säga nu då? Ursäkta, men ja, min hjärna fungerar inte riktigt som den ska just nu. Det blir så när man inte mår bra. Och jag kommer skriva också beskrivningen, både mina andra sociala medier, vad jag heter där, och de som får en shoutout i den här videon, så ni ser det där nere. Så jag ska försöka sätta igång med videon nu. Och dessa följande personer får en shoutout den här gången. Ulf Sundell, en som kallar sig för Plupp Valton, jag hoppas att jag sa ditt nicknamn rätt där. Liam Bränna Lund och Emma Gravheden. Så ni fyra, om ni ser på den här videon, så varsågod för de shoutouts, ingen orsak, inga problem. Det gör jag så himla gärna, för jag tycker att vi YouTubers behöver hjälpa varandra på traven. Det finns många YouTubers som fortfarande är väldigt nya på det här och behöver förmodligen kanske lite råd och behöver en shoutout så att de lättare kan få fler prenumeranter och så. Så att de når ut ordentligt till alla där ute. Så gå till de här personerna som jag precis ropade upp. Gå till deras kanaler och prenumerera på dem och kolla på deras videos. Och ge dem lite kärlek och stötta dem lika bra som de stöttar mig. Så är jag rätt säker på att de skulle bli väldigt glada över det. Och tacksamma, precis som jag blir när ni gör det för mig. Jag är som sagt en väldigt bra person, så jag tycker om att hjälpa andra människor. Jag tycker om att sprida kärlek. Det är väldigt viktigt att vi gör det, tycker jag. Livet är alldeles för kort för att man ska bete sig som en idiot. Det är bättre att man är snäll och trevlig och allt det där. Så är det också större chans att man själv får sånt om man klarar av att visa upp det. Det var väl allt som sagt jag hade för den här videon då. Vill ni ha en shoutout, ni som ännu inte har fått den, så är det bara att tala om det i kommentarsfältet. Ni kan jättegärna säga det till mig på andra sociala medier också, absolut, om ni tycker det är lättare. Ifall ni kanske är ute till exempel, så kanske det är lättare att säga det på till exempel Musical.ly eller Snapchat, för det kan man ju inte hålla på med på dator eller något sånt där, utan det är mest de sociala medierna är ju främst för att kunna använda på smartphones eller iPhones. Annars så kan ni säga det antingen som sagt på YouTube här då i kommentarsfältet, eller på Musical.ly, eller Snapchat, eller Instagram. Det är de fyra sociala medier som jag tycker är okej att ni kan följa mig på sammanlagt.
Och som sagt, så som jag sa då för en stund sedan, så kan jag skriva vad jag heter på de ställena också här nedanför. Så det var allt jag hade för den här videon. Och likea den här videon om du tycker om mina shoutouts-videos. Och kommentera som vanligt här nedanför. Och ni som är då nya på min kanal, välkomna. Gå gärna med i Susanne Squad-familjen genom att prenumerera på min kanal om ni inte redan har gjort det. Och tryck på klockansymbolen här nere för så får ni en notifikation om varje gång jag lägger upp en ny video på min kanal. Så ni inte missar något roligt och intressant. Och glöm nu inte att sprid kärlek och inte hat. Så syns vi i nästa video. Blir förmodligen imorgon igen. För jag behöver vila. Så att därför så orkar jag inte mer än en video per dag just nu. Tack så hemskt mycket för att ni tittade och ni är så gulliga och fina och underbara allihopa, eller i stort sett de flesta utav er i alla fall. Det är jag väldigt glad för. Fortsätt med det. Så syns vi snart igen. Hej då!